idag ska vi göra Gissa YouTuber 2. Och det är en riktig favorit av er. Och kan vi nå 5000 likes på den här videon, då kommer jag göra en giveaway på en stol. Så nu ska jag Gissa YouTuber 2 och jag ska börja. Jag är klar nu, jag är klar. Men alltså du kan inte zooma in så långt. Du ser inte vem det är. Zooma ut en. Okej, en. Alltså det här är för nära, jag har ingen aning vem det är, men en, alltså så att man ser liksom. Så? Det är jag. Det är jävla dålig. Det, ja, men det är helt omöjligt att gissa, jag trodde det var Ben Nickus först. Alltid Ben Nickus. Ja, men nu är det min typ. Ja. Alltså, så jävla dålig. Okej, jag är klar, jag är klar. Men nej! Alltså det var inte ens svårt. Ett poäng till King L och ett poäng till Joel. Jag är klar nu. Men berätta. Det kan du inte, du vet inte. Konrad, my man. Hydra for life. My man! Oscar. Nej. Vem står alltså? Du kommer aldrig gissa den här. Jävlar, den var svår alltså, den var lite svår. Är det en kille eller tjej? Nej, Jag vet inte, så om du hade tagit PewDiePie så sa jag bara Pew. Det är samma sak. Så exakt nu, chef. Kolla inte då. Men jag ser inte. Jag är klar, jag är klar. Jag är så jävla klar. Jag är så klar så jag kan ta av mig kläderna nu. Åh oh, jävlar mig. Mm. Tog du Helgesen? Nej. Felicia Bergsen? Nej, det är svår alltså, det är svår. Helene Torsgården? Nej. Jo. Nej, det är inte. Okej, okay, ska jag zooma ut nu? Ja, en one zoom in please. Okej, okay, one zoom. Vad fan är det? Amanda Lundgren! Vad fan? Det här kommer du aldrig hela ditt liv gissa. Fy fan vad äg. Ja jävlar, den här var så. Shit, det här var riktigt jävla så. Nej vad fan är detta? Det här är, vad heter hon? Jävlar i min låda. Jävlar i lådan så att säga. Mm. Helvete. Vem i helvete är detta? Nej jag måste zoom. Jag måste ha zoom alltså. Nej du kan inte få en zoom. Jo det måste jag, för jag måste gissa en först. Ja men jävlar, jag kan ju inte. Okej okay, men då får du minus en nu. Och minus en zoom. Ja. Det är prinsessan. Prinsessan. När jag ser ansiktet det kommer jag bara fuck fuck fuck. Fuck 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 my life. Du har ett försök att gissa, bara säg något. Men jag kan inte någonting. Men bara säg något. Jag vet vem det är. Men säg bara något. Det är Joel Wetzel igen. Va? Kolla på bilden. Men va? Så jävla läge och så börjar såhär, my woman. Nej. Jag tror att det var han. Nej. Nej, kan du inte gissa? Det är mitt gäst. Nej. Nej, det är grannen Alex. Nej. Jo, det är det. Nej, jag ser det. Okej, okay, kör på. Jag är redan med nytt. Det är Johanna Lundell. Nej. Jo, det är det. Nej. Vad fan är detta? Men detta måste ju vara någon. Men sluta! Hon är svin. Känd. Svin känd. Alltså är det YouTuber alltså? Ja. Ja, det måste ju vara en YouTuber. Kan du inte gissa? Nej, det är Johanna Lundell var den. Nej, men gissa på lite andra stora YouTubers. Men det finns mer som är kända. Är det en streamer? Nej, en YouTuber. Ah, Pau. Ja. Hon är inte ens YouTuber. Nej, jag zoomar. Nej, jo, men visst, du kan få en mycket. Alltså, shit. Alltså, du har gissat. Alltså, du... Vet jag om det? Försök till. Vet jag om det? Jag säger inte, jag vet inte om du vet vem det är, men jag säger att de flesta i YouTube-Sverige vet vem man är. Nej, jag är upp, alltså, jag är aldrig upp. Men säg lite YouTubers. Jag kan inte! Yuki Boy! Nej! Sveriges te! Flax! Ja, det är Flax. Nej, men säg bara något. Sanningen. Nej, okej, ett försök till. Säg bara något, sen säger jag vem det är.
Till han är Alex tjej. Nej. Youtuber som de flesta vet mig. Okay, jag många okay, jag vet. Har ungefär lika många subs som hälften av Youtuber. Jag hamnar inte med henne. Helene Torsgården. Åh, hon med jätterna. Och sen fick han vara inne några timmar till. Alltså de är jättesociala redan. För att vi har ju verkligen tränat de här. Alltså ända sedan de var liksom en vecka gammal. Nu du är fan med ballen. Nej, jag känner ju, jag har filmen alltså. Jag lovar. Nej. Jävlar alltså. Joel! Helvete! Nu jävlar. Nej! Så vet du bra det nu.